Erik Sagström, $522,000 rikare efter 5 dagars hårspel. Jag måste ju fråga hur det känns. Nej, jag vet inte riktigt, bara trött just nu, men det känns väl ganska bra. Alltså det är så svårt att spela i slutet, det går liksom inte. Det är 47 bets på bordet, tror jag det var. 47 bets i limit är väl inte, alltså totalt av alla, om man säger. Så att en eller två potter är ju hela turneringen, så egentligen, ja, det är bara larvigt, eller om man ska säga. Men om man inte vinner en hand på 3 händer så är man ute, så jag var ute, eller 2 händer eller vad det var. Någonting sånt. Av de här 5 dagarna, spelar det någon speciell dag som du kommer ihåg, som du kommer att minnas? Nej, ja, igår var ju kul, det gick ju jäkligt bra, men alltså det var... Det tråkiga var ju, som jag sagt till latin, det tråkiga var ju att även om jag var chipleader kändes det ju liksom inte som att man var i närheten av att kunna spela vanligt, eller vad man ska säga, för att blindarna var ju så jävla höga hela tiden. Så jag, bara som en sån sak som igår, var jag chipleader going into the day eller 2:a, och efter en timme så var jag sist nästan, så att, och sen upp igen. Så det är lite synd att det gick så väldigt snabbt, men jag menar det, man ska inte klaga. Det är mycket tur och man kom 3:a, så det är bra på det sättet. Vem tror du vinner nu då, utav de här 2? Ingen aning. Förmodligen mannen med flanellskjortan där. Jag vet inte. Så du menar att du förlorade ditt Lars Långebett i så fall? Jag har redan förlorat. Han är ju kvar. Ja, det har du ju. Ja, så det var också solk i bergen. Men det är skitsamma. Så är det. Vad gör du nu? Jag ska gå hem och sova och så får vi se vad som händer imorgon. Jag vet inte. Jag åker väl hem om 1 eller 2 dagar, tror jag. Vi på poker.se tycker det har varit jäkligt kul att följa dig i alla fall. Och vi har mycket hälsningar från Sverige och hoppas att du tar det här med stolthet. Yes. Tack så mycket. Tack.